Lang som är i ledningen för Marcus Karlsson. Där bakom har vi Tobias Andersson i kontorsidén. Det är bakom Martin Andersson ner för den här FC-kontrollen. Så försvinner de borta för Erik Svackarna borta. Det är väl oförända när de kommer upp här, ska jag tänka mig. Det brukar inte hända så mycket där borta. Nej, det är fortfarande rang för Karlsson. Martin Andersson 4 och sen väntar vi på Karl Andersson. Vi går över och tittar på nästa hit. Det har vi